det, den magiska känslan att vara där när man har längtat hela året för att komma dit och man äntligen kommer dit. Det finns en helt unik stämning och atmosfär på festivalen som jag inte har upplevt någon annanstans i världen. Det är som att vara ett eget land under 8 dagar. Man åker dit för musiken, men det är vänskap man fastnar för. You can drink, you can dance, you listen to music, but most importantly, you are with your friends, and everyone is your friend at Roskilde. Något av det som gör Roskilde så unikt, det är den syge stämningen så är det. Alla de sprö människorna. Dra som den person du är, kom hjem igjen som ett helt nytt menneske. Und in dem Moment, in dem du das erste Mal die Orange Stage siehst, wieder weißt, worauf du das ganze Jahr gewartet hast.